21-52 för matte 2A. Matte 2B, matte 2B, CVUX 24-24. Vilket tal är 16 upphöjt till en halv? Om ni kan göra att ni kan, utan att använda miniräknare, om ni kan tänka att 16 är det samma sak som 4 upphöjt till 2, alltså 4 gånger 4. Så om jag kan omvandla 16 till 4 upphöjt till 2. Sen har jag en halv där uppe. Så ser ni att 4 upphöjt till 2 upphöjt till, dividerat med 2, så får jag bara 4. Så 16 är samma sak som, upphöjt till en halv är samma sak som 4. Men om ni kan tänka er att en halv betyder roten ur också. 16. Vi skriver inte 2 som vi har sagt, så har vi 4 bara. Det finns också negativ på den, men jag tror inte det att vi måste gå igenom på det sättet att det räcker kanske att skriva bara det positiva roten då. Därför om man tittar på roten ur 16 det också negativ 4 också, men det räcker så. Det räcker som det är.